Okej. Nu blir det mukbang-dags. Jag tror Masseo ska bra. Masseo som var helt OK. Det blir ändå... Jag tar min bälte. Det är ändå OK. Det bästa är min... Oh my god. Då börjar det... Nej, så är Det var varmare man jag har en här. Sen... På kis fick vi i alla fall. Jag kissa. Eller? Ja, vadå kissa? Kissnödig. Eller kan jag hålla mig? Det är jätteliten väg hem, Nadja. Ja, men har du vet det. Vad tar du maten nu då? Fett gott. Det är fett gott faktiskt. Min mat. Cheddar. Kan vi... Behöver du kissa verkligen? Ja. Förlåt för bakgrunden, men det är min... Det är min... Ja. Men för... Vad gör jag? Du bestämmer vem... Jag vet inte att du kommer hem eller då på toan. Flyg ut. Cheese, cheddar. Men god. Ja. Den låg bra. De är jättevarma. Alltså förlåt för bakgrunden, men det är min mamma och min lilla syster. Så ja. Alltså, vi vloggade men jag råkade ta bort den. Så det var så. Men det blir i alla fall en mukbang. Nu är det bara vi två. Så det var sån här. Och Olivia. Olivia sover. Alltså jag vet inte om man ser mig. Nu ser man mig. Ja. Men jag vet inte vad man ser. Men alltså ni får vara nöjd i alla fall. Och följ mig på, följ mig på, min, eller prenumerera på min. Ja, vad du gjort då? Jag uppdaterar inte jättemycket, men Om jag kan skriva då kommer det nu. Men om jag inte kan skriva då blir det inga. jag heter i alla fall Telma Persson. Jag kan skriva kommentarerna. Jag heter i Eller alla fall Telma Persson. ja, en stor bokstav till. Eller så. Ja, stor bokstav Telma mellanrum Persson. Nu vet ni. Gå in på den kanalen. Den är inaktiv men hon ska bli aktiv. Ja, köp den. Ja, försöka och den är ju inte alltså den är ja. Den är Ja. jättebra. Nej men det är inte min heller men Man hör inte så mycket. jag är snabbare än mig. Ja. Jaha, ni kissade. Då vet vi. Vad ska jag mobilen då? Ska jag med mig den? Ska jag öppna keddan? Ja, det kan jag. Det är gott. Temma tog 6 chicken McNuggets. För jag äter inget, alltså jag äter inget. Sen har jag mina pommes. Nu. Pommes. Äckelvarning, men det är gott. Jag får typ ha den. Smaskvarning, vi smaskar kanske. Nej, jag ska. Och smaskvarning, alltså jag irriterar inte mig på det. Jag hatar när det blir så här. Det är sämst. Alltså jag blir galen. Pommes. Vad är det för tag? Va? Ja, vad är det för? Ja, fan. Nej, man får dela på. Jag och Tere får dela på en och du mamma får dela på en. Nu har vi nu får dela på 2. Vad sa du? Ja. Kolla märken jag fick. Jag har 2 Det såser. där är bara mindre. Ja, jag tror det. Oj, gud vad varmt det blev. Vad är det där? Vad gör du? Ja, men du kan lägga den här. Alltså den kommer ju kunna bli. Men den är ganska söt. Väl? Jag Den där. är den. Ja, där. Jättebra. Det blir jättebra. Ja, då kan jag hålla i min sötsursås. Och sen får jag hålla i här. Så här, hålla i. Oj. Jag brukar alltid kolla om de är... Där är drickan.
Vad är det med? Är det här min? Ta lite om du vill. Nej, din är väl en skola. Mamma. Ja, det är en stor. Du är stor. Jag dricker, alltså jag har typ Kan du aldrig inte dricka? druckit en stor. Kolla. Alltså vi har bara druckit. Alltså vi har bara druckit en. Alltså, det enda vi har druckit idag är typ cola. Ja. Nej, jag dricker äppeljuice. Och jag dricker O'boy. Förlåt om jag är äcklig. Och jag boy. Och så filmar vi inte ens nu. Ska jag kolla? Jo, det gör vi visst det. Ja. Här är min mat. Så här ser det ut om man inte såg. Oj. Så. Så här ser det för dig. Ja, min sås. Alltså här, om man inte såg. Du först. Så Jag får typ lägga det. nice. Såsen så här. Så, ja. Alltså, Det är lite kött. Jag som älskar sånt. Aj. Min tand. Nuggets med så, vad heter det? Ostsås, hur gott? cheddar. Ja. Mamma, jag måste ha syltåsen. Telma kan få den här om hon vill. Nej, jag vill inte ha. Jag kan ta. Du får den. Nu kan man ta bort pommessen också. Jag kan få hela. Och man bara, Oj, just det. då är En en dubbelduppa jag bara. då bara cheddar och så sås har vi. Här står såsen lite cheddar i. Här. Och sen har vi cheddarsåsen här. Nice. Den är som är lite dålig på att öppna. Cheddarsåsen. Den har ingenting. Klockan är 20:06. Den där går fel. Men vi brukar äta ganska sen middagar på sommaren. Det blir det. Men det är nice. Nej, det är inte. Nu är det ont här. Jag har aldrig druckit upp en sån här stor cola. Har du aldrig? Nej, jag dricker så mycket. Eller kanske när jag var mindre, men inte vad jag minns. Jag dricker någonting, mamma. Åh, kolla äckligt bröd. Åh, du flumsar. Jag ätit 2 nuggets. Usch. Hamburgare. Jag har aldrig ätit en Big Mac heller. Den var. Jag äter inte. Alltså, nu äter jag bara chicken nuggets när jag är på baken. Stoppa in köttet igen. Först äter jag alltid nuggetsarna och sen äter jag pommesarna. Är det också så? Jag äter inte så mycket nuggets. Kolan på, vet du det? Nej, det var helt vanligt att man kola. Men den är jättegod. Värmland. Jaha, finns det ingen astmamedicin här? Nej. Ja, precis. Astma. Tjäder astma. Ja, astma. Vill lära något nytt. Om du inte visste det. Har du tagit 10 saker om dig på en Youtube-kanal? Nej. Har du gjort det? Ja. Jaha. 10 saker om mig var svindålig. Jag pratade så här. Jag vet. För det hördes Man ska prata så högt för det är sämsta mycket på telefonerna. Som måste prata. Och jag filmar ju med en iPad. Ja, gjorde du? Ja, jag har det.
Men din kamera är väldigt bra. Inte. Eller det är inte så jättesnygg bilder. Nej, det är det inte. Den är ganska tydlig. Alltså. Så. Den är ju varm som du sa. Jag var 9 botten. Så vi får se hur länge den blir. Tror jag typ så. Kolla han blir. Usch. Usch. Så är det usch. Ja. Vilken min. Jag älskar saltsås. Mm. Jag dubbeldippar nu fast det är min dipp. Double dip the shit. Hon är gravid. Va? Hon är gravid. Vilken är gravid? Hon här. Ja. Jag inte med mig. Men det är jag inte. Åh, fler. Det är det. Alltså jag spiller så mycket. Det är lite kvar. Jag kan ju åka nu. Ja. Mm. Nu ska vi fara. Apelsin, hon blir för nu. Och Lisa. Mamma, har du ätit upp alla? Nej. Jag bara äter. Jag har 4 kvar. Jag har en kvar. Okej, nu skakar vi då. Men jag åker direkt till morfar eller mina hemma. Nej, direkt Men från jag ska hemma att hämta baddräkt. Ja.